Nu står vi inför årets viktigaste möte i Täby kommun. Det är budgetfullmäktige den 23 november. På budgetfullmäktige beslutar vi om budgeten och det är där vi fördelar alla skattepengar som ni Täbybor har bidragit med. Hur mycket som ska gå till skola, förskola eller vård och omsorg. Men även våra gator och vägar. Det kommer bli lite speciellt det här budgetfullmäktige med tanke på att det är coronatider. Ledamöterna kommer inte vara på plats utan det sker via webben. Men ni är varmt välkomna att titta på budgetfullmäktige. Titta via vår webb-tv.